Expressen har nu rapporterat att Stockholmspolisen går ut med information om förhöjt terrorhot i Stockholmsområdet. Man har gjort en insats som man kallar Tomten, där polisen då ska patrullera med automatvapen i folktäta områden mitt i Stockholm. Förhöjt terrorhot under julhandeln. Vad säger du, Emmy? Är du rädd? Ja, det är väl klart att när man hör sånt här så blir man ju fruktansvärt rädd. Man ska ju vara avslappnad och lycklig under julen, men sen att man måste behöva tänka på det här. Vi vet ju att för 10 år sedan så skedde det terrordåd på Drottninggatan. Och sen 7 år senare var det då Rakhmat Akilov som körde in i en folksamling. Så att det är förstås jättesorgligt att vi har kommit till den här punkten. Det är jättesorgligt, verkligen. Men jag tycker att det är skrämmande att under julhandeln, där vi är som mest sårbara eftersom man vill ut och handla julklappar till nära och kära, man vill ha ett trevligt jullov, man vill försöka fokusera på det som är så trevligt med julen, och då ska man vara rädd för sitt liv. Ja, jag tycker det är så himla sorgligt också. Det är väl klart att man ska vara lycklig på julen och slappna av och vara med familjen, och nu måste man gå runt och ha ångest över att någonting kanske kan hända. Mm. Det är sjukt det här. Och inte bara kanske, vi har ju sett det runt om i Europa nu. Vi har ju sett 2 terrordåd i Frankrike och även i Wien, och som precis som du sa, det har skett även i Sverige. Mm. Varför är regeringen så handlingsförlamad här? Jag tycker att det känns som att allt indikerar på detta. Stockholmspolisen går ut och varnar, och jag känner mig inte alls trygg. Jag är rädd. Det är väldigt många islamister som väljer att slå till just vid julen. Alltså jag tror att poängen där är att man vill åt kristna traditioner. För att man gillar inte västvärlden, man vill, man hatar västvärlden och alla traditioner där. Så att man vill ju göra människor rädda och osäkra vid den här tiden. Precis som du säger, och Expressen rapporterar här att det är ett islamistiskt terrorhot och att man har höjt då från skalan 1-5 då till en 3 under julhandeln. Och att se poliser bära automatvapen när man handlar julklappar, så klart är det kanske betryggande på ett sätt, men det är fruktansvärt att vi har hamnat vid en punkt och vi ska behöva ha det så. Det känns också som att det är det nya normala. Det känns som att när man åker runt om i Europa på andra ställen, så är folk oroliga att när det just är jultraditioner att någonting ska hända. Ja. Så att det är tråkigt att vi måste bara tänka på det här varje år nu. Verkligen. Att det ska vara nya normala. Verkligen. Socialdemokraterna har alltså skapat ett julfirande där Sveriges invånare ska behöva vara oroliga för ett terrorattentat. Tack så mycket, Emmy, för att du ville kommentera denna väldigt tråkiga nyhet. Men tack också för att ni tittade på Riks.